den där om Sommarnattens leende. Ja. Jag kommer ihåg Olof Lagercrantz som skrev en finnig ynglings snuskiga fantasier. En finnig ynglings dåliga fantasi. Ett omoget hjärtas fräcka drömmar. Ett gränslöst förakt för konstnärlig och mänsklig sanning är de makter som skapat denna komedi. Jag skäms att jag sett den. Och så slutade han sin recension med jag skäms. Jag skäms över att ha sett denna film. Hur reagerade du då? Jag var väldigt ledsen för att jag beundrade Olof Lagercrantz väldigt. Mitt förhållande till recensenter är helt enkelt det att jag är fruktansvärt plågad av recensioner. Och oroar mig enormt. Inte numera för min egen skull. Det låter kokett, men det är faktiskt på det sättet. Jag oroar mig för de här människorna som jag har ansvar för. Och som jag har sagt, gör så. Och så har vi varit överens. Och jag kanske har drivit dem, vad vet jag, till över deras gränser. Och om de... Jag är oroar mig för recensionerna, för de här människorna som jag har ansvar för. Manuskriptet harmonierar utsökt med den okänsliga regin. Mest närbilder av unga människor med ansikten uttrycksfulla som vetebullar. Du vet, jag har en svart bok och i den boken skriver jag upp, för jag har dåligt minne. Jag skriver upp de som jag tycker illa om. Och så bak till i boken, upp och ner, så skriver jag upp de som jag aldrig kommer att försona mig med. Vad Ingmar Bergman här haft på hjärtat, eller var det nu suttit, är inte mera värt än att direkt med 25-öres brevporto. Gycklarnas afton är ett återfall i Ingmar Bergmans gymnasiala mörkelstil, där man väl kan beundra slingornas förunderligt vackra växt, men förgäves frågar efter mål och mening. En av mina lärare, min mentor Herbert Grevenius, som var kritiker i Stockholms-tidningen. Vi har pratat om honom tidigare. Jag vet inte, har jag sagt det? Han gav mig ett väldigt gott råd. Han sa, tala aldrig med en kritiker. Ta aldrig kontakt med en kritiker. Skriv inte till honom, ring inte till honom. En stelhet i tanken, en fantasins orörlighet som är närmast otrolig när en som här paras med yvig pretension. Jag kan en annan recension utan till. Det var Gycklarnas afton. Jag vägrar okulärbesiktiga herr Bergmans senaste uppkastning. Det var recensionen.